Kör inte på mig, Granny. Kör inte på mig. Hon vinkade då. Nej, gör inte, gör inte. Välkomna till Reddit och jag med Rutschum ska köra lite mer Granny. Så nu har det kommit en ny uppdatering på Granny här och det är superexalterande. Jag älskar när det kommer nya uppdateringar på Granny för det är bara exciting. Så vad är nytt i den här episoden? Alltså jag vet faktiskt inte förrän nu. Jag vet dock några saker. Jag har sett att ni har skrivit lite i kommentarsfältet. Och jag vill bara säga att när det kommer en ny uppdatering på Granny till exempel, skriv snälla inte vad som finns i uppdateringen. För jag vill gärna att vi tillsammans i den här videon ska gå igenom liksom vad som är nytt och så. Så om ni hör det här, snälla bara skriv inte vad som är nytt i uppdateringen. För då spoilar det liksom allt som är nytt. Så allt jag vet som är nytt just nu är att det finns en fågel och att det finns någon nytt rum i trädgården och någon ny källare. Jag har hört sånt där och jag har tänkt i huvudet lite spekulationer att den där fågeln kanske är utomhus på trädgården. Och vi får helt enkelt se. Och kom ihåg, det här är första gången jag ser på de här changelogsen, så att det här kommer vara nice, okej? Så läs mer här. Det finns ett större hus att utforska. Granny har en ny rostig bil. Åh, det ser jag fram emot. Och den översta med större hus. Jag älskar när huset blir större för det finns så mycket mer att bara utforska och ha kul vid. Är det David av Granny's bil? Man vet ju aldrig vad som händer. Nytt husdjur, vilket är då fågeln. Men då undrar jag, är fortfarande spindeln kvar? Eller så är det bara fågeln? Alltså, jag vet inte. Så det får vi väl se då. Det finns nu ett annat sätt att skydda sig från Granny. Vad kan det vara? Och sen fixa lite buggar. Så jag tycker vi hoppar in i Granny. Och kör igång, antar jag. Det här kommer vara så exciting! Okej, är ni så? Jag tycker att vi kan lägga på den heliga knappen. Play. Så, kvalitet, vi kör ju såklart på high. Svårighetsgrad. Jag tycker vi börjar med practice så vi kan se vad som är nytt, hörni. Och ja, men vi kör så här bara. Let's go, hörni. Let's go. Oh, så nu kommer, om ni inte vet vad practice mode är. Practice på svenska är träning, så det är träningsläge då man kan se allt som är nytt, hörni. Så, here we go. Då vaknar vi upp på våran fina lilla säng som vi har vaknat upp på många gånger i, vad säger man, förtiden, nej? Och jag vet inte om man säger, hörni, men då tycker jag vi drar ut i Grannys hus. Det här känns likadant, hörni, allt det här är likadant och där är den där lilla grejen. Jag har faktiskt inte sett på den underifrån, men ja. Så hörni, det finns ingen Granny i huset nu, ni behöver inte vara stressade, det finns ingen Granny under träningsläget, så. Där är bilnyckeln. Åh, oh, då kan vi gå till bilen sen. Det är bara att gå runt och hitta nya rummet. Det är så sär, alltså det är sär, inte särsvang, men alltså det är så nice att bara utforska, hörni. Så, ny källare, kan det vara den här vinden? Åh, oh, hörni, de uppdaterar typ texturen här inne. Ser ni det? Den har blivit typ mer träig, om ni fattar vad jag menar. Åh, oh, jag gillar det. Och de har höjt kvalitet jädrigt mycket. Det kan jag ju se. Tyckte jag hörde Grannys fotsteg där, skrämde mig faktiskt. Ja, oh my god. Jag ser inte fram emot att bli jagad av Granny, hörni. Jag ser faktiskt inte emot det. Här är den här fjärrkontrollen. Den har funnits innan, hörni. Den är inte ny. Då går vi väl ner till källaren. Och jag hörde någon säga att det finns en ny källare i kommentarsfältet. Så time for the big reveal. Vad är nytt? Jag kollar inte, ni får se först. Och nu kollar jag. Ingenting är nytt. Literally ingenting är nytt. Men något som är nytt, det är bilen. Men oh my god, please pop-ups. Okej, nu kör vi. Oh, kolla! Kolla! Oh, vad snygg den är! Det ser ut som såhär Volkswagen, man. Okej, så väldigt nice, en ny bil, hörni. Det är alltid exalterande att se nya saker i Granny. Dörrarna öppnas väldigt mycket långsammare. Alltså väldigt mycket långsammare. Men snyggare på samtidigt. Så vi kan... Och det är en ny logga med att hoppa in i bilen. Samma startknapp. Bagaget. Här framme då. Mm. Så det är ju samma grej vi behöver helt enkelt. Åh, det här är så exalterande, hörni. Då går vi väl ut i trädgården och ser om det är en fågel som väntar på mig. Lyssna.
Hör jag någon fågel? Jag hör ingen fågel. Är fågeln en fiende eller en vänlig fågel? Det vet jag faktiskt inte. Men där är en shotgun del. Jag kollar igenom det här lilla kikhålet. Jag ser inte så mycket nytt. Hörrni, vad... Större hus. Jag vet inte. Hörrni... Jag ser inget nytt överhuvudtaget. Fågel. Oh, hörrni! Hörrni! What the... Var är? Var är? Var är? Var är? Aj, det där gjorde ont. Jag lovar att det är några där ute som inte har sett det här än, hörrni. Jag lovar att det är lika exalterande för er. Ska vi hoppa ner? Jag tycker vi gör det. Oh my god, kolla på det här! Kolla på det här! Kolla på det här! Kolla på det här! Okej, hörrni, vi kryper väl ner i den här lilla gången här då. Vart är vi någonstans? Hörrni, det är en hel korridor här nere. Vad är det där? Är det en klocka? Det ser ut som en... Oh. Fast det är en nyckel som håller fast. Jag måste testa att... Nya ljud med. Oh. What? Ett helt annat hus! Granny har ju blivit... Nu fattar jag varför inte developer har, eller developer, nu vet jag varför han inte har släppt en ny uppdatering. Eftersom han har jobbat på något stort. Developer, jag vet att du är svensk. Om du ser på det här, du är bäst. Gör Granny till VR på dator. Nej, men det här är så sjukt. Där är fågeln! What? Alltså hörni. Så öppna mig. Okej, okay, så fågeln låter mig inte ta den än. Då måste ju hon ha, hen har skjuttet. Men hörni, det... Jag behöver en hammare. Okej, okay, jag vet vart hammaren är hörni, så det där kan vi kolla på sen. Alltså... Oh, what? Och det här är källaren! Nej, vet ni vart det här är? Så man kommer, här är crossbow-grejen, här är de här lådorna. Jag var ju här inne, hur tänkte jag inte på det? Hur tänkte... Det här är den bästa uppdateringen. Jag såg någon skriva att det här var en fet uppdatering och... De ljuger inte! Alright, hörni, nu är det dags att köra the real deal. Vi kommer klicka på play. Sen kommer vi klicka på difficulty. Klicka på normal. Klicka på normal. Klicka på extra lås. Klicka på continue. Klicka på continue. Ni fattar att jag är inne för en challenge, eller hur? Ni gör väl det? Alright, hörni. Så här är vi i Granny. Nu är det äkta överlevnad det gäller. Och med det här stora huset, jag vet inte hur Granny... Alltså, hur Granny kan gå vid de här olika rummen som nu finns, men då stiger vi väl ut och möter våran största fiende, våran egna. Så, såklart knakare. Nu gör ingenting för oss just nu, ni. För vi kommer öppna de här, för det första. För det andra, få en bilnyckel. För det tredje, special key. Har det Granny? Åh, oh. Oh, sluta skräm mig Granny. Sluta skräm mig, så. Special key är där, får vi komma ihåg. Hoppas det inte står någon Granny där. Det gör det inte heller. Varför är jag så rädd över Granny just nu? Jag är oerhört rädd. Åh, oh, nu fattar jag varför jag inte såg det innan. Det här är ju så ljumt. Okej, okay, ramla inte, snäll. Tack, så. Knaka inte golv, knaka inte. Vad är det där? Åh, oh, det är ett kugghjul, det är ett kugghjul. Okej, okay, så jag tror vi kan lämna in det nu. Fast lite innan det. Oh my god, oh my god, oh my god. Vart ska vi gömma oss, vart ska vi gömma oss? Jag fattar inte! Men jag kommer bara huka i ett hörn. Jag kommer bara huka i ett hörn. Eller går det att lura in Granny här? Och så sitter hon fast där i oändlighet. Det skulle vara någonting, hörni. Det skulle vara någonting. Så, jag kommer göra lite ljud här. Kan vi öppna den där för henne?
Hon kommer. Nej, Granny kan inte hoppa in här. Ingen Granny när det var. Okej, nu är ju dörren låst som vanligt. Va? Den är inte låst längre på andra dagen. Tack developer, tack. Jag tackar dig med mitt... Jag vet inte vad jag försöker säga, men jag tackar dig så mycket. Jag har alltid stört mig så mycket på att man behöver vänta och vänta på Granny. Nu behöver man inte vänta längre, hörni. Man behöver inte vänta en sekund längre. Okej, då vill jag att Granny ska komma hit, så... Det är väl bara att vänta då. Det var på tiden. Då går vi ner till den nya bilen. Och... tar vi den i hajäka bilen. Åh, där är hammaren. Den behöver vi. Så om vi gör sådär. Stopp. Så gömmer vi oss i bilen. Stäng den. Annars ser vi inte när hon kommer. Åh, det går typ inte ens att se nu. Där Granny. Sluta skrämma mig så, Granny. Okej, så. Om du är borta för en minut nu, då babba. Då gör vi det som gör ljud. Smakas under den. Du kan gå över hit. Boom. Jag liksom allting som gör ljud nu. Allting som gör ljud som hon skulle höra om hon inte var död. Oh, där har vi skjut, hörni. Där har vi skjut. Vänta, är då spindeln borta? Och hur står hammaren sådär? Hörni. Och just det. Ett annat sätt att skydda sig från Granny fanns det ju med. Vad kan det vara? I don't know. Men vi får väl se då. Okej, nu jag är faktiskt osäker på om det här fungerar eller inte. Då kommer vi gå till det där nya rummet. Testa att lägga i det här köttet. I den där lilla skålen. Jag är osäker på om det funkar eller inte, hörni. Torcha den. Smaka inte i golvet. Gör det inte knacka. Bravo. Så ät den bara. Oh my god. Lägg den där i. Den la sig där. Okej. Okay. Gå in här och stäng dörren. Precis där ute, hörni. Jag kan se igenom en liten skåra här, men det är inte som att det skulle hjälpa direkt. Dålig idé. Jag kryper. Gör det minsta ljudet som går. Kolla, hon knockar ner den där köttbiten. Okej, nu kan vi börja gå. Så. Vi måste leta nu. Alltså, vi måste leta. Vi har inte kommit någon vart. Det här är osmart som fasen. Nu har jag gjort det. Nu går det inte att undvika, hörni. Jag kommer locka ner den här, jag kommer springa runt, sen kommer jag gå upp, aktivera den där bear-trappen som nu är borta. Oh my god, den dispånade. Precis när jag skulle göra en plan, dispånade den. Så, whoop, upp där. Så, nu har vi lite tid att poppa upp de här. Okej, koden. Oh, det är så läskigt när man drar ut tiden så där. Checka i den här lite snabbt. Vapennyckeln, vapnet. Crossbowen är en av de viktigaste överlevnadssakerna vi behöver. Så let's go. Kom här. Boom! Exakt, Granny. Sit down, bro. Gå iväg! Please! Försvinn! Kryp över hennes lik. Och där var det andra kugghjulet. Då vet vi var båda kugghjulen finns. Och där är bensinen. Yes. Då har vi skruvmejseln. Då har vi la skruvmejsel. Och med skruvmejseln. Tyckte jag hade Granny bakom mig. Men med skruvmejseln så kan man nämligen öppna den här lilla lådan här. Eller vad fasen det nu är. Så då gör vi det. Och här i.
Kläs grej. Och det är den som låser upp stället där vi behöver båda kugghjularna som vi vet... Kugghjulen som vi vet vart de finns, så... Let's go! Fast innan vi gör någonting, lägg den där. Gå upp. Greppa tag i ditt fina vapen. Då känner du dig säker. Gå ner i ett hörn. Åh, hon spånade där! Oj, nu spottade jag överallt, ni såg det säkert. Hon spånade där! Hon spånade där. Så då vet vi ett nytt ställe hon kan spåna på. Nej, de får ligga där. Okej, så. Nu kommer vi gå med Playhouse Key. Sen kommer vi gå till... Oh my god, nej! Den får inte ha glittrat bort. Snälla någon. Där är den! Där är den. Alltså den är så liten så man inte ens kan se den ju. Vad ligger här? Ett papper och en felkontroll. Så, nu tycker jag vi går in till... Oh my god. Nu tycker jag vi går till det där lilla huset. Och där är ju det där facket med, eller hålet som vi upptäckte. Och så... Där kommer vi låsa upp. Och så kan vi faktiskt hoppa ner där. Så jag har en liten plan. Gör så här. Ba! Lägga ner den där. Öppna den. Hoppa ner här. There we go. Så går vi här. Och här nere, någonstans i klakorna, ligger ett litet kugghjul. Så jag tycker vi får gå och leta efter det. Här någonstans. Där är det. Där är det. Då går vi till det här lilla huset. Gå inte över den nu, för det kommer ju hon höra. Så vi gör så. Perla. Så ja, den är där. Då behöver vi bara en till, antar jag. Ja. De har inte lagt till en ny, eftersom huset är större. Det är bra. Så gör vi så här. Perla. Så tycker vi över lite sneakiga, så... Kom här. Där kommer vara ett riktigt close call. Kom ner. Haha! Så Granny, du kan inte hoppa ner här. Ser du, hon springer runt. Hon orkar inte. Så rummet här framme är låst. Och vi måste på något sätt lyckas öppna det. Och... Det är ju någonting där. Oh! Jag vet vad vi ska göra. Vi måste skjuta på det. Med vår crossbow. 1000%. Vi kollar ju inte ens vad som kom ut i den där lilla lådan ju. Ni såg det säkert, jag såg det inte. Jag tror det var en padlock i, kanske var en master key. Jag har ingen aning. Ingen som helst aning. Men okej, okay, så. Vi måste göra någonting under tiden hon är där. Vi kan göra det här. Jag sa varför inte. Boom. Wrench, det leder till bilen. Jag satsar inte på bilen. Vi kan satsa på bilen. Komma ut genom nya bilen. Såklart vi vill det. Varför tänkte jag inte på det här innan? Såklart vi vill komma ut med bilen. Såklart. Tankar den. Ta lite tid, men... Jag menar, gamla Bettan får åka iväg. Nya åkscenen med bilen. Såklart ni vill se det. Herregud, hur kan jag få man vara? Och boom. Så den är helt full nu. Den öppnar vi. Och så öppnar vi den. Där. Och jag tror det bara går att döda henne i bastun en gång. Sen bryr hon sig inte längre. Då bryter hon sig ut. Vilket är lite creepy av Granny att göra. Så. Okej, kom ner här Granny. Vi måste springa upp för trappen. Upp till vinden. Hämta hammaren. Och springa ner igen. Alltså det blir svårt. Vi har väldigt lite tid på oss. Men nu gör vi det. Bara kör. Spring. Granny är precis efter oss. Jag borde stängt den där dörren. Jag borde så stängt den där dörren. Och nej, hammaren är borta. Vart har vi lagt den? Åh, nej. Vart har vi lagt hammaren? Wrench, den ligger ju här. Vilken perfekt timing. Så, ligger det någonting i den här? Ser det inte ut som det? Och padlock key behöver vi ju med. Car key. Den har vi ju redan, den ligger här nere någonstans. Nej, den ligger faktiskt i bastun. Där är den, okej. Okay. Den är verkligen borta, så. Wrench. Vart använder man wrench? Och det är när man har ett bilbatteri, ja. Så, åh. Oh. Pricka helt fel, men den räknades ändå ni. Så, hammaren, bara leta nu, leta överallt, vart kan jag ha lagt hammaren, hörni?
Den är no joke borta. Alltså jag vet inte vart jag har lagt den. No joke borta. Nej, vi dödar. Den där dörren går inte att öppna, den är låst. Skäll inte på mig, den är låst, please. Hörrni, det är redan fjärde dagen, det här är inte bra så. Det kan jag ramla igenom hålet, men... Oh my god, jag trodde det var Granny som hoppattackera mig! Granny hoppattackera... Okej, det var Master Key, Det behöver vi inte för bilen, men det skiter jag i. Granny! Okej, nu går vi hörni. Utifall att vi går för ytterdörren så lägger vi den. Boom. Men alltså vart har vi lagt den där jädra jag vet vart den är. Jag har bästa grejen nu, bästa taktiken ever. Så kasta ner den här. Boom. Hon kommer gå ner dit. Är nästa? Är vi här inne? Hon gömmer oss. Så borde hon gå förbi. Där går hon. Då går vi. Jag är så smart. Det går inte. Här är hammaren. Oh my god. Gå. Jag har letat efter den där jädra hammaren så länge nu. Så behöver vi också crossbone för att få bort den där grejen som blockerar ett rum där nere som vi inte än har varit inne i, så... Eller vi kommer att låsa upp det där lilla rummet och där inne är förhoppningsvis typ padlock... Nej! Cutting pliers! Please var cutting pliers! Please var cutting pliers! Öppna skiten! Öppna den! Fasen är det där? Engine part! Jag behöver inte använda den mer. Go! Så! Nu kommer vi gå ner här. Och där nere sätter vi lite när och då behöver vi winchen för den. Och winchen, nej inte winch. Wrenchen, och wrenchen. Där är den. Så jag skruvar åt alla de här skruvarna så här. Så jag skruvar i åt. I don't know, men jag menade inte att säga det. Så. Kommer testa att göra det här en gång till. Göra ljud där inne. Gå in och vända sig. Det är ingen smart idé. Men nu gör vi det hörni. Lås. Sätt på. Droppa. Gå. Jag tror hon kommer bryta sig ut. Men vi bara går så långt ifrån vi bara kan. Vi vill inte ha något med Granny att göra. Det här som ett bryter nu sig. Va? Nu funkar det att göra mer än en gång hörni. Kom på någonting att göra Martin! Ja. Nu kommer vi gå, ta den här, skjuta den ner där. Vi har ju bara ett skott på oss kommer jag på nu. Kom ihåg det. Om vi missar det här skottet genom det där lilla hålet så vi får bort den där grejen. Då måste vi hämta ett nytt skott igen. Vilket är ändå rätt så nära. Det är liksom där är vapenhyllan. Men jag tänker att då kommer ju kanske Granny höra golvet knaka. Fast om man håller sig emot väggen så knakar det faktiskt inte. Så, är ni med hörni? Ja, det där förbättrar ju mycket. Det där förbättrar ju så mycket. Kanske inte ska lägga den här nere. Men, hörni, då tror jag att vi behöver shotgunnen. Och shotgunnen är ju då... Den där tanten. Den där tanten. Nej men hörni, alltså vi kan ju då behöva shotgunen för det här. Och jag vet vart en shotgun-del är. Och just ja, här är ju fjärrkontrollen. Vi tar den här nu. Boom. Och så kan vi, ja man kan använda den här. Jag måste vara närmare. Den är bara över där, Den är ju bara över här. I need to get closer. Så, GG. Pepparspray och batteri. Pepparspray, jag har aldrig sprayat Granny med pepparspray innan hörni. Det här kommer i förra uppdateringen, men jag har aldrig använt det. Granny, det är dags att bli pepparsprayad. Ohohoho. Nu kör vi hörni. Pepparspray, se att det här går.
Granny. Hur känns det? Nej, ser ni, nu skiter hon i mig. Hon bara, ah, den här killen är ute och mockar med. Men när det knakar till, då knakar hennes hjärna till. Hon bara, aj, den här killen ska vi döda. Ta den där, wow, jag vet att hon är bakom mig. Wow, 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 så. Så lägger vi dit den största slottkandelen av dem alla. Nej, tack faktiskt. Jag vill nog inte leka gröma med dig. Fågelfrön! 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 Och fågeln har ju carrying pliersarna. Då kan vi göra så mycket med dem. Fast inte till bilen dock, men det finns saker vi kan göra med dem som behövs med bilen med. Om jag minns lite grann. Så, vi kommer gå dit. Kommer locka fågeln iväg, så kommer vi ta carrying pliersarna. Eller vad det var som nu låg där. Jag minns inte om den var där i practice mode. Nej, det var den inte. Så. Så, fågelfrön. There we go, there we go. Vad händer om jag stänger? Nej, det går inte. All right, carrying pliers. Vi kan få safe key från den. Safe key. Och av safe keyn kan vi få saker från safe såklart. Och vad kan det här vara? Who knows, det kan vara allt från en giraff till en zebra. Eller kanske inte. Så ja. Och det är nu man svänger runt en bear trap. Och det är nu man dör. Det här, my friends, är sista dagen. Om vi inte tar alla bitar. Vi måste göra det. Ramla inte. Åh, det är på liv och död. Literally den gången. Så. Vågar vi riskera det? Nej. Aldrig. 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 Okej, okay, så Granny. Oh, håll ut en bear trap där. Smarties. Okej. Okay. Det är nu man rushar. Det är nu man rushar. Så. Hon vet inte vart jag tog vägen. Det är för att jag är här nere. Sen åker jag ner alla tavlor. Hon blir arg på mig för det är hennes tavlor hon fick för 1000 spänn på noll skit. Men då tar vi den här winch handle som vi får ifrån Stefan. Så mycket lådor i vägen. Men så får det väl vara. Hon kommer gå dit. Och medan där så kommer vi gå ner hit. Sätta på den här winch handlen på winchen, eller vad fasen det heter. På brunnen. Och sen så kommer vi snurra den. Och vad får vi? En melon. Oh, det är ett mysterium. Och vi får padlock key. Jag tackar så mycket. Den duckar. Oh my god, wow. Öppna den, så. Då är den där uppe, hörni. Det är bra. Och upp där, ja. Så. Oh my god. Så, vi behöver... Åh, oh, just det. Så ligger det ju något i den lådan med. Nu vet jag ju vart allting är. Så, vi kan kolla lite snabbt och se om det är något nytt i det här rummet. Nej, det är inget nytt. Så, vad vi kommer göra är att låta henne komma hit. Vilket kommer ta lite tid. Medan det kan vi chilla. Ta det lugnt. Så, så. All right. Droppar vi dem där. Skynda dig nu, Martin. Dö inte av spindeln, please. Så, lägg dit den. Sparkplug, jag visste det. Där är spindeln. Och just det, det är nya spindeln. Gud vad äcklig den är. Kolla vad stor den är. Det där är det äckligaste jag har sett i mitt liv. Och jag överreagerar inte. Shit, alltså jag fattar inte hur svårt det här spelet ska vara. Kom igen, jag spelar in i en timme nu. Jag spelar in i en timme. Jag kan inte dö nu. Jag kan inte dö nu. Nej. Det är över. Alltså hörni. What the freak. Det här är en ny dödsscen. Kör inte på mig, Granny. Kör inte på mig. Hon vinkar dig då. Nej, gör inte, gör inte! Jag har inte mer i mig. Förlåt hörni, jag har inte mer i mig. Jag kan inte spela mer hörni. Jag har en huvudvärk, jag har spelat i en timme.
Jag kan inte spela mer, tyvärr. Åh, vad jag älskar den där nya uppdateringen. Jag kan inte få nog av den. Men jag fattar inte om man ska få bort den där lilla grejen där. Jag ska starta datorn och googla lite snabbt hur man öppnar den där jädra skiten. Man kan använda crossbowen för att den har en freeze trap i sig. Okej, okay. Jag vill lära mig lite mer om freeze traps, okej. Freeze trappen, som nu är ett nytt vapen i Granny som de lade till i 1.7, den fryser Granny en liten tid, vilket beror på svårighetsgraden. Så jag antar att det blir typ, om jag kör på normal så blir det typ en minut, kör på hard så blir det 30 sekunder, kör på extreme blir det 15 sekunder, ja ni fattar. Freeze trappen lyser grönt när den har använts rätt, och den kan alltid bli hittad i det där lilla rummet. Och när Granny blir frusen så kommer Grannys kropp falla isär. Menar de att alla hennes bitar kommer bara... Det här låter ju sjukt alltså. Oh, Granny blir blå när man gör det. Och när man råkar gå in i den själv, då blir det så här isigt runt skärmen. Okej. Okay. Och här är alla hennes bitar, hörni. Jag måste lägga in den här screenshoten i filmen nu. Okej, ni, så här ser det ut när Grannys kropp faller isär. Det ser ju helt sjukt ut alltså. Oh my god, hennes så här baseballträ ligger där och skit. Hennes stora kropp står där. Ja, det är så äckligt alltså. Men ja, hörni, det var allt för den här videon. Det är om Rockström har kört lite mer Granny. Om ni gillar den här videon så får ni gärna lämna like och skriva i kommentarsfältet om ni vill att jag ska spela mer av det här spelet på min kanal. Känner ni, tack för att ni kollade på den här videon. Likea, kommentera eller prenumerera. Så ses vi. Tja då.